Välkomna! Att starta upp en customer success-avdelning har blivit allt vanligare bland SaaS-bolag. Och customer success handlar ju mycket om att få kunden att använda er produkt mycket. Och få kunden så nöjd att den vill stanna kvar länge. Idag ska vi prata lite mer detaljerat om hur det arbetet kan gå till i praktiken. Hur du organiserar och vilka roller som behövs och hur samarbetet ser ut med andra avdelningar. Vi har två riktiga experter med oss i studion. Jag säger varmt välkommen till Malin Appelberg, VP Customer Success på Hypergene. Tack så mycket, roligt att vara här. Och Leif Bohlin som är partner på Monterro och som stöttar Monterros portföljbolag, både strategiskt och praktiskt. Så om jag börjar med vad ni lägger i det här begreppet. Jag börjar med dig Leif. Customer success, vad innefattar det begreppet? Jag skulle säga att det är egentligen hela kundresan. Det som händer efter att du har skrivit kontrakt med kunden. När du börjar jobba med kunden. Men egentligen börjar det, som vi kommer prata om lite senare, faktiskt lite tidigare. Det vill säga slutet på säljprocessen. Och sen handlar det om hur tar du hand om kunden och skapar värde och förhoppningsvis mer försäljning också under den perioden. Under lång tid. Malin, någonting du vill lägga till? Ja, jag vill väl bara förtydliga ytterligare att för mig är customer success att vi på djupet förstår vad kunden önskar få ut för affärs- eller verksamhetsnytta. Och att vi också säkerställer att de behåller det eller helst ökar det värdet över tid. Det är viktigt att kunden känner att de får ut ett stort värde av sin prenumeration av systemet och ja, en positiv ROI helt enkelt. Det är ju liksom olika sätt att jobba på här och det vi ska prata om är ju mycket om hur du Malin, du och dina 7 kollegor har organiserat arbetet i ert team. Hur märks det att ni gör ett bra jobb? Ja, alltså det största eller viktigaste kvittot är, tycker jag, är att de fortsätter att investera i Hypergene. De köper till nya applikationer, funktioner. Det betyder ju att de förstår att ju mer de investerar, desto större värde får de av vår tjänst. Kunderna alltså, inte kollegorna. Kunderna, absolut. Ja. Och Leif, varför... Alltså det här är ju inget nytt att vi vill ha kunder som är nöjda genom hela kundresan. Men varför pratar vi om det här området? Varför är vi så hypat med customer success? Jag tror att vi agerar ju inom tekniksektorn och med SaaS-bolag. Det är ju det som har varit min bakgrund och som är det, där vi jobbar. Och som du säger, det är inte nytt på något sätt. Men det som är lite nytt i den här branschen och i den här och där vi ser en stark trend, det är ju att gå från det som kallas on-prem till SaaS, det vill säga prenumerationstjänster. Och vi kommer komma in på det mer sen, varför det är så viktigt under den här perioden. Men hela det upplägget bygger ju faktiskt på att kunden tycker att man får ut värde av det som man har köpt. Och att man kontinuerligt levererar det värdet. Därför blir det här väldigt viktigt. Till skillnad från on-prem, där det kanske var lite mer hit and run, om man får säga så. Kan man säga att det finns någon liksom officiell definition av vad som ska ingå om du jobbar med customer success? Ja, som jag sa tidigare så det handlar ju om kundresan. Det vill säga ta hand om kunden under den leverans, den perioden man levererar tjänsten dit. Och googlar man customer success så hittar man egentligen 3 områden som är väldigt ofta förekommande inom det här området. Och 2 av dem är ganska naturliga. Vi pratar om support och allt det som ligger i support, teknisk support, användarsupport och så vidare. Och sen så har vi implementering. Man måste komma igång med sin produkt så att säga. Och det kallas ibland professional service eller någonting annat. Men det är egentligen att hjälpa kunden att konfigurera eller installera. Och aktivera användet. Ja. Precis, att du kommer igång med det du har köpt. De är ganska straightforward. Men sen det tredje området där Malin har sitt fokus och Hypergene så som de definierar det, det är ju då customer success eller account management eller key account management. Det beror lite på. Och här kommer ju tillbaka till det vi sa tidigare, att man måste förstå sin kundbas. Inget bolag har samma kundbas. Vissa har 10 000 kunder, vissa har 50 stora kunder. Och det definierar hur man då jobbar med de här kunderna i vardagen, så att säga. Malin, någonting som du vill lägga till?
Ja, jag håller med mycket av det Leif säger, men det som jag tycker är liksom A och O att lyckas med customer success, det är att, att man ser att det är mycket större än en funktion, en avdelning, det är ett mindset. Så oavsett vilken roll man har inom ett SaaS-bolag så måste man förstå hur skapar vi värdet till våra kunder. Mm. Så det blir ditt ansvar att också hela tiden förtydliga det värdet och se till att det där kundengagemanget finns hos varenda medarbetare? Absolut. Mm. Det jag ser, min roll är ju att ansvara för customer success för hela Hypergene. Sen har jag ett antal customer success manager också under mig, men det är lite två olika delar. Och om vi går till er så var det ju så att ni levererade Hypergene on-prem och hade en liksom, traditionell affärsmodell. Och sen bytte ni till en SaaS-modell. Och vad hände då? Kan du beskriva det skiftet? Både vad som hände hos er och på kundsidan? Mm. Om vi kollar på vår befintliga kundbas var ju den första reaktionen vad dyrt det här blir. Liksom, det var, och det... Ja, de såg det ju från ett perspektiv då, ett ensidigt ekonomiskt perspektiv som vi ser det. Så där var det ju viktigt för oss att möta upp det här. Och det vi tyckte vi lyckades vända ganska snabbt och få dem att förstå, det är ju att det finns ett extremt stora fördelar med att prenumerera på istället och gå över till en prenumerationsmodell. De behöver ju inte ha någon initial investering. De tar egentligen ingen större risk därmed. De betalar för sitt faktiska användande av produkten. Vi som leverantör behöver ta ett betydligt större ansvar. Inte minst när man går över till våra måltjänst. Och sist men inte minst så vi behöver verkligen steppa upp oss. Det är lättare för kunderna att hoppa på. Men det är också betydligt lättare för dem att lämna om de inte är nöjda. Mm. Och hur gick det? Det har gått fantastiskt. Alltså de sista 5 åren som vi bytte affärsmodell så har vi haft en fantastisk tillväxt. Och ja, vi kunde nog inte drömma om att det skulle gå så bra. Mm. Och när du kom, du blev ju anställd för att bygga upp Customer Success-avdelningen. Kan vi inte börja där? Liksom, för det tror jag många av er tittare och lyssnare är nyfikna på. Om man börjar från noll, hur skulle man vilja göra då? Och det fick ju du göra där, Malin. Mm. Vad gjorde du då? Ja, mina första 3 månader så jag såg det som ett konsultuppdrag egentligen. Jag intervjuade jättemånga kunder, lyssnade på vad de tyckte vi var bra på, vad de tyckte att vi behövde utvecklas. Mycket internt också, kolla hur vi jobbade, analysera ett antal NKI:er och tillbaka. Och på något sätt så skaffade jag mig en bild av nuläget, men också ganska snabbt, okej, men vart är det vi vill? Och sen tog vi fram någon typ av bärläge eller hur kommer vi dit? En konkret handlingsplan helt enkelt. Mm. Och när det gällde att förstärka teamet, vad letade du efter för förmågor och kompetenser? Det blev ganska tydligt för oss, i alla fall på Hypergene, att vi skulle vara en customer success management-funktion som också skulle bidra till en stor tillväxt och mer försäljning på befintlig kund. Och när det blev en del i vårt uppdrag så blev det jätteviktigt för oss att, för mig att anställa personer som har ett högt affärsmannaskap, brinner för försäljning, känner att de är bekväma att på en C-level-nivå att kunna prata mot ledningsgrupper och vara strategiska rådgivare. Mm. För det lägger du, om man skulle säga liksom, prata lite mer om vad du lägger i uppdraget, det är att ni ger det direkta länken till beslutsfattare på kundsidan. Det skulle jag säga, när jag lyssnar på dig, det tycker du är en av de allra viktigaste funktionerna som ni har, att ni har den förmågan. Absolut, om man vill bidra till en bra tillväxt på sin kundportfölj så behöver man hålla den nivån. Sen är ju som jag sa, customer success är ju mycket större än så vi finns ju både på den strategiska nivån, det är där mina customer success manager agerar. Sen har vi professional services projektledare och konsulter som agerar på den mer taktiska nivån. Och sen har vi då vår support som kanske är lite mer operativt. Mm. Och har ni över tid förstärkt med några förmågor eller kompetenser? Egentligen inte. Däremot så är vår roll ganska bred. Så vi har lite så att vi har några som är lite mer renodlade att vara ännu närmare slutanvändare och den här strategiska vägledningen i produkten, hur man använder den, hur man förstår den och så vidare. Mm.
Leif, du har ju förmånen på Monterro-sidan att titta in i många olika bolag. Kan du också ge oss några mer insikter om vad du ser fungerar när man organiserar upp och driver arbetet i Customer Success-teamet? Absolut. Och jag vill börja med att bara hålla med om det Malin säger. Det är en väldigt bra start att börja på det sättet, att förstå kunderna. Det är där man måste ta sin utgångspunkt. Sen har Hypergene kanske gått lite mer mot att jobba mot lite större kunder. Man har ett team som fokuserar på det och så vidare. Jag tror att det är väldigt viktigt oavsett storlek. Jag har ju sett och även varit i mindre bolag där man tycker att det här kanske låter jättestort. Vi ska ha support, vi ska ha professional service, vi ska ha customer success. Det viktiga är att komma igång. Det viktiga är att etablera det här mindsetet i sin organisation. Och man kan börja ganska smått. Man kan börja med generalister, 2, 3, 4 stycken. Men precis som Malin säger, det här måste vara personer som har ett business mindset, som tycker det är kul att identifiera möjligheter, identifiera eventuella problem och komma med lösningar för kunden. För det är där man skapar värde, både för kunden men också för det egna bolaget, för att det är där det finns möjligheter att göra mer och sälja mer, så att säga. Så att mitt råd är, börja smått. Hitta de här generalisterna som kan bolaget, som kan produkterna, som kan vara ute, tycker det är kul att vara ute och hjälpa kunden. Och sen i takt med att det här växer och man kanske får en större kundbas, man börjar adressera fler kunder, så börjar man sakta att bygga upp den här organisationen. Och då faller det sig naturligt att man går mot specialistroller inom support, inom professional service, inom det vi kallar customer success, eller de som jobbar kontinuerligt med kunderna. Mm. Så det är väl egentligen min erfarenhet, både rent praktiskt från de bolag jag har varit i, men också vad jag ser i Monterros portfölj, där vi har bolag i varierande storlek. Och så börjar du jobba och vad skulle du och ditt team, vad skulle du titta på för att förstå om ni har kunden med i hela kundresan? För det första, som jag inte nämnde tidigare, det är också viktigt att förstå, vad har vi för utmaningar när det gäller våra kunder? Det kan vara som så att vi ser att vi har ganska hög churn, det vill säga att vi tappar kunder. Eller vi ser att vi säljer inte så mycket mer. För det påverkar också lite grann profilen på det här teamet. Var står vi? Och det här är individuellt för alla olika bolag. Men sen tillbaka till frågan, hur vet man att man lyckas? Ja, det finns ju några vanliga, så att säga, KPI:er då som man tittar på. Man tittar på, får kunden avkastning? Uppnår man de resultat som man har tänkt? Det finns ju ofta ett business case när man har sålt in det här. Kunden har förväntningar på att åstadkomma vissa resultat. De är ganska lätta att definiera. Man mäter någon form av kundnöjdhetsin, om det är NPS eller vad man nu använder sig av. Viktigt att följa. Churn, ett väldigt viktigt KPI att titta på. Förlorar vi kunder? Ja, det är inte bra. Vi kanske fyller på med massor med nya kunder, men det rinner ut i andra ändan. Ja, då funkar inte riktigt våran customer success på ett bra sätt. Mm. Sen skulle jag också vilja säga att när vi levererar den här typen av SaaS-lösningar, systemlösningar, så finns det väldigt mycket data i de här systemen. Och det här handlar också customer success om, att se sig själv som skyltfönstret ut emot kunderna, eller radarn ut emot kunderna. Vi som bolag sitter på massor med information som vi faktiskt kan utnyttja utan att vi spionerar eller vi gör något olagligt. Vad är det för typ av ärenden som kommer in till supporten? Det säger, har man användarproblem? Har vi tekniska problem? Hur går utrullningarna? Ökar vi antal användare och så vidare? Använd den här informationen. Den är jättebra. Mm. Och den är ett bra underlag för customer success-organisationen, men också för andra funktioner som vi kommer till sen lite senare. Hur samarbetar man inom customer success med andra funktioner? Ja. Malin, ni gör ju det här väldigt organiserat. Berätta. Men jag tycker det är jätteviktigt det Leif säger. Att man har ju så otroligt mycket information och kompetens om sina kunder, och då måste man ta tillvara på det och verkligen nå ut med det. Och där tycker vi, och det är ju väldigt vanligt också den här typen av företag, men att vi har byggt upp ett customer health score. Och ett customer health score, det är ju ett verktyg som mäter respektive kunds hälsa. Mm. Och de faktorer som bygger upp det här, det är ju det vi ser gör att en kund stannar eller risk
för att den lämnar oss. Och att ha det här customer health scoret på varje kund och se till också att vi når ut det, att vi har ett verktyg att varenda anställd kan ta del av det här, gör ju också att, för det som är viktigt med sånt här COS är ju också att man kan se trender över tid. Och då kan vi ju agera så fort vi ser att nej, men den här kunden, nu börjar den här hälsan, det börjar peka lite neråt. Då kan vi ju agera innan det är för sent. Så jag tycker det är viktigt att om man har möjlighet, informationen finns och det behöver inte vara ett jättestort steg. Vi jobbade Excel först, nu har vi lyckats implementera i vårt eget verktyg. Men att ha det där och just också att det blir ett objektivt, man objektivt värderar hur en kund mår. Inte det att det är någon subjektiv, jo, men vi tror att den är nöjd, eller att man gör en årlig NKI. Mm. Liksom, det är inte enough, då är vi för sent på bollen om det pekar lite åt fel håll. Delar ni vissa av dem? KPI:erna eller nyckeltalen med kunderna också? Absolut, det gör vi. Vi tar dialogen med kunderna när vi, absolut, det är vi ju tvungna att hantera om vi ser att det här, om vi ser att, ja, men det kan vara sådana exempel som du sa, när mycket ärenden i supporten till exempel, det här ser inte bra ut efter de kanske implementerat en ny produkt. Det betyder ju antagligen det går inte jättebra. Så här behöver vi hantera. Så att vi lyfter de här delarna och tar dialogen och tillsammans kommer fram till vad är det för handlingsplan eller åtgärder vi behöver göra för att komma till rätta med de problemen. Och då blir det ofta en väldigt konkret och bra dialog. Absolut. Med kunden när man har den dialogen. Så att jag tycker det är ett jättebra sätt att jobba på och att etablera det här gemensamma scorecardet. Sen kan man ha lite andra som man mäter själv på kammaren. Men att ha det, för då blir det inte ett tyckande, utan det blir en väldigt konkret. Och man förstår också kunden, vart är ni på väg någonstans? Jag tror många lyssnare är jättenyfikna på vad är det för faktorer ni mäter på. Kan du dela? Jag kan dela några exempel, men det är bland annat användandet förstås. Hur ser det ut? Hur det faktiska användandet kanske relaterar till en målbild eller vad man faktiskt har tänkt att vara. Då. Det har det här med dialogen med beslutsfattare, att vi verkligen ser till att vi kontinuerligt har den dialogen. Det handlar om supportärenden. Ja, det är ett x antal olika perspektiv. Ta några mer, det är så spännande. Nej, men jag tror att en del av de här riskindikatorerna är ju oftast, det kan ju också vara ett uppköp. Alltså vad händer hos kunden? Mm. Då blir det ju skakigt på en gång hos oss. Liksom, eller att nyckelpersoner kommer, börjar, slutar och sånt där. Då måste vi ju agera snabbt. Mm. För vad händer om ni inte har bra score på till exempel dialog med nyckelpersoner hos kunden? Det kan ju göra att de har en helt annan agenda som inte vi är med på, att vi inte hänger med. Och det är där besluten fattas. Så att då gäller det att vi förstår och vi är med på deras agenda. Mm. Alla medarbetarna på Hypergene, har de också tillgång till scorecard? Absolut. Ja. Det är en av de verktyg som används mest faktiskt, så det är fantastiskt kul faktiskt. För att det finns en nyfikenhet? Det finns ja, och att man märker att det stöder det dagliga arbetet med våra kunder. Vi kan jobba proaktivt. Leif, om vi ser att vi är alltid rädda för silos och här finns ju någon sorts risk att man gör en jättegrupp inom bolaget. Mm. Hur ska customer success teamet eller avdelningen eller gruppen, vad man nu väljer att kalla för, samarbeta med andra funktioner, till exempel sälj eller produktutveckling? Mm. Jätteviktigt, jättebra fråga, och customer success får inte bli en silo. Det ska inte vara och det behöver inte, definitivt inte vara en silo. Snarare tvärtom, som jag nämnde tidigare, skyltfönstret, radarn. Det är ju här all information kommer in. Om vi tänker på de olika delarna, supporten, professional service som jobbar kanske med kontinuerliga projekt och inte minst då customer success teamet som har den här löpande dialogen. Här kommer ju all input in. Det kommer in input till från supporten på om det är svårt att använda verktyget eller systemet. Om vi har tekniska problem, jättebra input till produktledningen. Vi kanske har designat fel eller vi har tekniska problem som vi måste ta hand om. Så att otroligt viktigt för produktledning att ha den här och tekniska då. Sälj, jag nämnde tidigare att den här processen, eller customer success, det handlar inte om att man kastar kontraktet över staketet och nu är det eran kund, dags att ta hand om den. Det är otroligt viktigt att man får en seamless eller en sömlös överlämning mellan sälj och customer success. Och hur skapar man det då? Jo,
Man låter customer success vara med i slutet på fasen när man håller på med införsäljningen. Det vill säga man förstår vad är skopet som vi ska implementera. Vad har vi sålt? Vad är förväntningarna hos kunden? Och man skapar också en readiness hos kunden så att när man väl går igång med implementeringen så är faktiskt kunden redo på andra sidan också. Och sen är det ju som så att lyckas man med customer success, ja då skapas det nya försäljningsmöjligheter och leads. Och en del av dem är små och kan ta som hand direkt av customer success medan vissa blir större. Och då blir det tillbaka till säljavdelningen att stötta och jobba med de här leadsen. Mm. Så att i min värld är customer success spelfördelaren. Det är mittfältet i laget. Det är där det händer, det är där vi lägger upp. Och precis som Malin säger, alltså hela organisationen måste titta på de här. För det här det är det viktigaste vi har. Hur lyckas vi med kunden? Malin, hur minskar ni glappet mellan, eller undviker ni glappet mellan sälj och customer success? Vi har en tydlig överlämningsprocess. Vi har liknar den det som Leif beskrev? Ja, ibland är vi inne redan tidigt i alla fall på de här mer strategiska affärerna. Och annars så kommer vi ganska direkt efter att avtalet är tecknat. Och då går vi igenom hela egentligen hur affärsprocessen har gått till fram tills vi har tecknat avtalet. Går igenom avtalet ordentligt, förstår kunden, förstår de här mjuka grejerna som man inte riktigt kan skriva ner. Men så här nyckelpersoner och hur de har agerat och så vidare. Men, så det är en viktig del att vi direkt får det här överlämnandet så att vi direkt kan fortsätta den här affärs- eller kunddialogen då med de här beslutsfattarna som varit inne. Men en annan viktig del för oss har ju varit då vi i det här fallet på Hypergene tar vi över all försäljning på befintlig kund så fort avtalet är tecknat. Och då är det ju viktigt att vi har modeller som på något sätt premierar både en ny säljare och en CSM-are på ett rättvist sätt. Just det. Jag kan säga att det är väldigt mycket ni ska göra. Hur undviker du att du och dina kollegor, ni är ändå bara 7 stycken, inte hamnar för mycket i det operativa utan håller kvar det här? För jag kan se att det är många överlämningar, det är mycket koordinering, det är produktavdelning, det är sälj, det är utbildningar. Alltså hur håller ni er strategiska nivå? Vi har byggt upp en tydlig governance modell, en styrmodell, så speglar egentligen hur vi på Hypergene möter kunden på olika nivåer. Jag tror jag nämnde det lite inledningsvis också, från den strategiska nivån, den taktiska nivån och den operativa nivån. Och då bemannar vi i vårt kundteam med olika delar av organisationen. Så på det sättet så fördelar vi arbetsbördan. Så det som jag säger, customer success är mer än vi som tar den affärsstrategiska dialogen. Mm. Det är hela professional services och supporten och så, precis som Leif säger. Spelfördelaren tyckte jag var ett jättebra uttryck. Ja. Och det är roligt att det är så du ser det också. Absolut. Kanske bara kan tillägga, för jag tror det låter kanske lite grann nu som när vi pratar som att customer success är någonting där man måste ha mycket resurser som jobbar nära kunden. Och det, ja, så är det för vissa kunder. Och tillbaka till kundsegmenteringen. Mm. Vilka är de stora kunderna? Vilka är A, B och C-kunder? Men customer success kan också vara att automatisera. Har du 10 000 kunder, du kan inte ha någon som jobbar och träffar dem och träffar vd och så vidare hela tiden. Utan det är ju kundvård. Det är det handlar om. Och det kan vara utskick. Det kan vara att du har en bra supportportal. Så att när du har frågor om användning och så vidare så tas det om hand på ett bra sätt. Det kan vara videos, det kan vara så att självservice. Precis. Mm. Så det gäller att tänka brett. Det gäller inte bara att tänka key account management, vi ska ha team som jobbar. Utan hur ser vår kundresa ut? Hur ser våra kunder ut? Hur tar vi hand om det? Och det finns väldigt mycket att göra när det gäller att automatisera och göra det enkelt också. Mm. Ser det olika ut, Malin, på olika kunder vad ni har valt att automatisera? Beror det också på kundens önskemål? Ja, både det, men precis som Leif sa, så vi har ju kategoriserat våra kunder. Så att från att ta de här strategiska kunderna, kanske de riktiga nyckelkunderna och de här utvecklingskunder som vi kallar det, de som har stor affärspotential. Det är där vi har, för oss som är då customer success manager, lägger våran största tid liksom. Men sen de här som ligger lite mer kanske lojala, lite mindre aktiva kunder, de har ju mer
den här typen av automatisering och digitaliserade flöden som går, och att det är mer är support och professional services som är de viktigaste motparterna till dem, kund. Man kan ju ha 10 000 kunder och sen så kan man ju ha 10 000 kunder där några har väldigt många medarbetare som är väldigt aktiva. Hur löser man att, jag menar, det är ju bra att en hel organisation är aktiverad, men det blir mer för er att ta hand om. Hur har ni löst det om man har en väldigt liksom decentraliserad kund där många har interaktion med er? Jag kan väl säga så här, så som våra avtal är gjorda på supporten, om man säger så, där är det ganska reglerat att det inte är så att varenda anställd och sin kund bara kan ringa in, utan det är ju ett antal där som är lite mera, man ska säga, systemförvaltare eller superuser hos kunden. Så det är ju en ingång. Men sen är vi ganska så, när vi däremot gör de här utskicken, inte kanske till en hel organisation, men där är vi lite mer givmilda när vi bjuder in till webbinars och kunddagar och allt sånt där. Då försöker vi ju förstås nå brett. Men det är klart, det är långt ifrån alla anställda eller alla användare. Liksom. Utan vi brukar också göra så att vi uppmanar våra kunder att sprida det vidare till sina medarbetare, där de tycker att det finns ett mervärde att de deltar på våra olika event och sånt. Det är så roligt att fråga dig, för ni jobbar ju så strukturerat på Hypergene, och då vill jag ju såklart fråga hur ni mäter alltså er egen funktionsresultat och hur era KPI:er ser ut. Ja, vi har ju ett antal KPI:er, men de absolut viktigaste skulle jag säga är net revenue retention. Och om man förenklar det lite grann i alla fall, så handlar det om vi går in i en period, vad har vi då för återkommande intäkter? Alltså vad har vi för produkt ACV? Och så lägger man till då den upsell eller den merförsäljning som sker under perioden, och så drar man bort den churnen. Det är ju ett jätteviktigt mått. Mm. Det är ju det som också visar om vi har en bra tillväxt på våran kundportfölj. Ett annat viktigt värde som egentligen vi inledde här och som är liksom essensen av customer success, det är att vi mäter hur stor del av våra kunder, hur stora, många procent som tycker att vi på riktigt skapar ett stort värde. Mm. Alltså en stor affärs- eller verksamhetsnytta för dem. Och det tredje är rekommendationskraften, alltså att de ställer upp som referenser, hur gärna de rekommenderar Hypergene som produkt. En NPS? Eller? Ja, motsvarande NPS. Alltså. Mm. Så det är väl, skulle jag säga, de tre viktigaste. Mm. Vad är ni starkast på just nu? Vi är stark för allt. Nej, men faktiskt att det här att skapa den här, att hur väl vi, våra kunder tycker att vi skapar ett värde, det är faktiskt en ny fråga som vi inte har haft så tydligt. Så det är spännande att se. De andra har vi haft en tidigare. Så att, Det mäter ju verkligen relevansen för dem. Ja. Att använda er tjänst. Vill du lägga till någonting som du tycker det här behöver man också fånga för att veta om teamet gör ett bra jobb? Nej, men jag tycker Malin täcker det väldigt bra, och jag menar, det handlar ju i slutändan om, det är ju ganska enkelt. Tappar vi kunder, växer våra kunder. Det är, jag menar, och som vi inledde med, SaaS-modellen är ju mycket mer flexibel i det sätt, på det sättet att känner kunden inte att det inte skapas värde, ja, då slutar jag prenumerera. Det är ganska enkelt. Och det har ju såklart en stor påverkan på oss som leverantör då. Så att stannar kunden kvar, lyckas vi sälja mer, är kunden nöjd, det är ju det handlar om. Som egentligen i vilken affär som helst. Det är inte så konstigt. Några av er som tittar kanske känner sig som inte har byggt upp en specifik customer success-avdelning kanske ändå vill ha svar på frågan, måste man ha en specifik grupp eller avdelning? Vad säger du, Leif? Ja, jag tror det. Sen kan man kalla det lite olika, men att ha några, egentligen är det hela bolagets uppgift, men kanske någon som har det lite mer i vardagen, som verkligen lägger fokus på att förstå kunden, säkerställa att vi levererar på det vi har lovat, och att kunden är fortsatt nöjd. Ja, jag tror att det är viktigt att samla det under ett begrepp, under ett fokus. För det är en kompetens i sig.
Sen är customer success ett mindset i hela organisationen som är otroligt viktigt. Och man kan inte tro att en funktion ska lösa det. Men man kanske kan ha en funktion som är en katalysator för det. Mm. Och som driver det arbetet. Men de som riktigt lyckas med det här, det är de som har bolag som alla tänker kund. Mm. I alla lägen. För jag hörde också säga att det är nog ett team som har förmågan att skapa insikt av kundbeteende och att välja rätt insatser och att sen spelfördela, som du är inne på, vad insatserna ska sättas in. Det låter ju, frågan till dig är ju nästan dum, tycker du att det ska vara ett separat team, men om du skulle säga till någon som tvivlar, vad är liksom bästa argumentet för att det måste vara det? Men det blir inget fokus på det sättet. Jag tror att det är helt nödvändigt att ha en separat funktion. Även om det är mycket större än så. Men som sagt, som jag inledde, jag ser mig även som på något sätt ansvarig för hela Hypergene. Att tänka och agera utifrån customer success. Men jag ser att agera som om man är en customer success manager, det är en profession i sig. Man måste kunna ta de värdeskapande dialogerna, strategisk rådgivare, ha ett stort affärsmannaskap och en passion för försäljning. Mm. Så att, ja. Du har ju lyckan att jobba med det som du själv satte igång en gång i tiden. Och vi säger nu att du fick 2 månader ovanpå vanliga tiden. Det skulle inte störa, du skulle få gå på djupet och fördjupa någon förmåga eller kompetens eller lägga till något nytt i ditt team. Vad skulle du satsa på framåt? Det är väl egentligen det beslutet vi ganska nyligt har fattat, att lite som du var inne på också, att det kan lätt bli en ganska stor och bred roll. Så nu har vi våra customer success manager som har en lite mer inriktning mot AM, account manager, och så har vi en customer success management roll som vi kallar mer customer advisor. Och de jobbar ännu mer ute och hos slutanvändare. Och kanske för de här också superljuser och hjälper våra systemförvaltare och andra ambassadörer ut hos kunden. För att på riktigt att de ska förstå hur de ska använda produkten. Hur de, alltså det, vi gör också i våran produkt så otroligt mycket inbyggd, om man säger, bransch eller segment, affärs- och verksamhetslogik. Så ibland kan det bli ganska sårbart när nyckelpersoner hos kunden slutar. Och då måste vi vara där, och vi känner också att det finns ett behov av att vara där och inte behöva liksom ta betalt för allting vi gör, som man kanske gärna gör om man är konsult liksom. Så en roll fokuserar mer på säljet och en annan på djupare aktivering. Ja, och då handlar det mer om att kunna det. Vi stöder de styrmodeller, processer och djup branschkunskap. Skulle du kunna dela några så här på slutet misstag som du ser att det där ska vi inte göra om? Och det ska ni inte göra. Nej, precis, det ska vi. Nej, men det vi gjorde var ju att vi sa från början att vi ska ingå i alla styrgrupper. Alltså när vi får en ny kund och man gör ett första implementeringsprojekt. Och det kan ju bli ganska många styrgrupper. Så där insåg vi efter ett tag att vi blev liksom för operativa. Det blev mycket att man fastnade i djupet på de här implementeringsprojekten. Det blev mycket att man pratade liksom funktioner och timmar på fakturer och så här. Vilket gjorde att vi tappade fokus på den liksom mer den här strategiska dialogen som vi behöver med kunder. Så nu är vi lite mer försiktiga där och vi tar de strategiskt viktiga kunderna. Men annars så får konsultorganisationen med konsultchefer och de bemannar upp styrgrupperna. Annars blir det väldigt upppackad agenda. Ja, och det blir lätt att man hamnar på full låg nivå. Liksom. Mm. Ja. De goda råden då, ska vi ta dem så här på slutet? Vill du börja där, Malin? Men jag tror att en viktig del, och som jag faktiskt tycker att jag upplever i dialog med många andra, att även om man har en customer success-funktion, men att man inte riktigt når upp till beslutsfattarna och har den strategiska affärsdialogen. Och så som jag ser på customer success, så handlar det om i slutändan väldigt mycket om att också uppnå en stor tillväxt och att man får ut mer funktioner och applikationer och så bred portfölj man kan av sin produkt. Och då är det helt nödvändigt. Mm. Det har ni väl inte missat. Släpp aldrig relationen till systemägaren eller den som hos kunden som är beslutsfattare, Malin. Det har du hjälpt oss att verkligen förstå. Leif,
Har du lust att ge oss några sammanfattande råd? Absolut. Jag tror en sak som vi kanske inte har pratat om också, det är ju att man får också inte glömma bort, eller det är lätt att man kanske börjar ge för mycket customer success också. Nu låter det ju här som att vi ska ösa över kunderna hjälp och stöd och så vidare. Men det kan ju också vara som så att vi måste komma ihåg värdet i det vi levererar och faktiskt ta betalt för det också. För att det här, det handlar ju om att vi ska få ut vårt värde som leverantör också. Så att det är väl lite varningens finger, eller att komma ihåg att vad skapar ni för värde och ta betalt utav det. För det också. Mm. Så det var inledningsvis. Men annars så tror jag automatisera. Det finns mycket i det här som går att automatisera. Glöm inte gapet mellan sälj och customer success. Det får inte vara att vi kastar över staketet och tror att någon annan. Sälj följer med in i kundresan. Customer success börjar innan sälj har innan det har tagit slut. Så det är en annan viktig bit. Mäta såklart. Det här handlar om att mäta. Det här handlar om att förstå kunden och förstå vad vi gör. Vad är hälsan hos kunden? Och sen sist men inte minst, det här kan drivas och ska drivas av en funktion, men det är något som berör hela bolaget alla dagar, alla minuter. Mm. Och ni båda skulle, men jag skulle sammanfatta vad ni har sagt förut om det och beslutsfattande, så är det ju förstå era kunder. De är inte lika. Nej. Och omvandla de insikterna till action. Och om man inte gör allt så ska man i alla fall börja någonstans, har jag hört dig säga flera gånger. Liv. Exakt, börja nu. Börja nu. Och blir ni sugna på att få ännu mer rådgivning, då har Monterro, inklusive Leif och hans kollegor, gjort en e-bok som handlar om customer success, som ni kan ladda ner på monterro.com. Och de där är ju alltid väldigt straightforward, bra paketerad kunskap och lång erfarenhet, lättläst. Så det tackar vi för. Tack för att ni var med oss idag i studion. Tack. Och tack alla ni som har lyssnat.